Hallå, hallå! Lyckades här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft! We're fucking back, guys! We're fucking back! It's been a while, crocodile! Så ja, lite saker har ändrats. Jag har inte shaders. Och anledningen till det är för att jag har oändlig render distance. Så jag har bytt till Distance Horizons. Ni som kollar på mina streams eller Let's Play Lekani vet att jag har bytt till Distance Horizons nu. Men det betyder att vi kan se fett jävla långt. Och får lite fel med det i chatten också. Men! Vi har massa speed potions. Och vi har massa sån här att farma av. Nu kanske vi istället för att ha en sån här stor farm här borde typ göra om en bit av den till bara gräs så att man kan gå bort till den här biten där vi har vår XP-farm, right? Ja, vi lägger undan dem så länge. Det här borde ju gå jämnt ut, right? Vi tar bort lika många som vi sätter dit. Så kan vi få tillbaka dem och så kan vi plantera om massa nytt. Men liksom uppenbarligen behöver vi göra någonting åt massa bös i vårt inventory. Så jag går in och lägger av lite skit helt enkelt. Jag tänkte att i det här avsnittet så kan vi åter ge oss ut på en djungelutfärd. Vi försökte hitta djungel för ett par avsnitt sedan. Och det gick inte så bra. Men jag tänker att nu har vi speed potions. Och det borde ju kunna göra att djungelhittandet blir betydligt lättare. Eller betydligt, men vi kommer i alla fall fram lite snabbare. Vart vi nu ska. Men vi har också Distant Horizons som borde också göra det mycket lättare. Så nu har vi lite potatis och lite bröd. Och de här ska vi också slänga bort. Vad mer behöver vi? Jag tror inte att vi behöver något mer härifrån, men vi behöver dumpa av lite grejer. Block of quartz har vi än också. Men okej. Okay. Om vi gör oss ut på en ny upptäcktsfärd helt enkelt. Kan ju inte vara rimligt att gå ditåt. Vi har inte varit åt det hållet lika mycket ännu. Undrar om det är djungeln man ser där borta. Jag tror inte det. Men det ser lite ut som att det skulle kunna vara det. Nej, det är sån här taiga, eller hur? Då är det ju egentligen motsatsen till djungel om man säger så. Det blir kallare åt detta hållet. Vi vill egentligen hitta någonting mera tropiskt. Men alltså kolla vad coolt det är, man ser hur långt som helst. Det är så jävla nice jämfört med vanliga Minecraft. Jag brukar ju köra med detta då på Lekani när jag streamar och spelar in därifrån. Men där ser man ju bara det som man har varit vid. Sen när man skaffade moddet dessutom ska sägas. Men här så kan man ju låta den generera chunks i single player långt bortom vart liksom ens render distance går. Vilket är så jävla coolt. Är det värt att göra en båt? Det ser ut som att det är lite bökigt att följa kustlinjen här. Söndag är det idag. Det är det inte för er. För er är det måndag idag. Och då kan jag fråga, hur har er helg varit? Det kan vara kul att få höra hur era helger har varit nere i kommentarerna. Om ni har någonting ni vill berätta om eller sådär va.
Jag har själv haft en ganska händig helg. Jag var på fest i fredags och det var väldigt trevligt. Och nu på söndag har jag varit lite runt omkring i stan och flängt omkring på både det ena och det andra hållet. Oh my god! Är det en bergskedja? What the fuck? Den ser hur stor ut som helst. Skit i djungel. Nej, där är djungel. Right? Skit inte i djungel. Åk ditåt och det är ett berg bakom. Men what the fuck? Det där måste vi kolla in sen också. Alltså vad coolt allt det är nu. Alltså dels med Distant Horizons, men jag tycker också bara den här nya Minecraft-terrängen med såna här riktiga bergpikar. Det där, ja, du ser glaciären där borta. What the fuck? Hur långt bort är den? Det är lite svårt att avgöra. Den skulle kunna vara liksom 400 block bort, men den kan också vara 2000 block bort. Men visst är det djungel här. Det kanske bara är vanlig skog. Hur som haver så behöver jag lite ull så vi kan sova. Kom igen, kan vi få 3 stycken vita får? Åh nej. Jajamän. Åh, grodor! Åh, jävlar, vad gör du? Får man något av de här? Aj, aj, aj. Jag såg just att jag var väldigt lite käk också. Inte lite käk, men jag var väldigt hungrig. Okej. Okay. Så om vi nu inte håller en spindel i handen, utan bygger en säng. Går den att lägga mig här? Jajamän. Perfa ju! Jävlar, det är fel med den här chatten. Vi rör väl oss hitåt och hittar vi inte djungel så hittar vi i alla fall bergen där borta, tänker jag. Åh nej, det var nästan jag kunde hoppat mellan dem. Har min juice har försvunnit. Så där ja. Nu går det undan igen. Om vi går upp på det berget så borde vi kunna kolla om det är djungel någonstans här i närheten. Alltså bara en sån sak. Att nu maker det faktiskt sens att komma upp på en hög höjd för att se runt omkring den. Det funkar inte i vanliga Minecraft att bara se 200 block. Kanske. Man skulle haft ett sånt här en sån kikare de har lagt till nu. Jag tänker, jag vill helst inte använda bara att ändra field of view här, för det känns lite fuskigt om man säger så. Så jag vill gärna inte bara zooma in. Men visst ser det där ut som en djungel. Den är jävligt långt borta, men jag tycker till och med man ser lite bambu som är ljusare än resten av träden. Jajamän, det är garanterat en djungel. Kolla! Bambu, let's go! Det var egentligen det jag kom för. Jag vill ha en bambufarm. Men när vi ändå här så ska vi passa på att ta lite andra grejer som man får av djungel. Typ de här och typ saplings, right?
så har vi det. Tänker att två stycken borde räcka för att vara säker på att få en till om vi planterar något djungelträd framöver. Men jag tror inte att djungelträd är så jävla poppis att ha ändå liksom. Så det är mest av good measure jag försöker få tag i djungel saplings nu. Ja, vi har två. Nice. Kan vi ta lite mer bambu? Pippifågel. Vad vill du? Du vill ha typ sånt här gräs, right? Åh, blev du min direkt? Blev du glad? Ja! Pippifågel! Nice! Kolla vad söta vi är tillsammans! Wow. Just det, jag har tagit av mig armorn också, så det där har typ varit ett dödsfall. Det har varit väldigt lustigt om jag dog nu, alltså. Hej, hej! Ja, vad mysigt. Alltså så här, om jag någonsin skaffar ett husdjur... 90% att det är en fågel alltså. Jävlar, jag tycker fåglar är dels söta och dels typ intressanta. Jag vet inte om jag är ärrad av massa burb memes på YouTube compilations liksom, men de verkar så jävla coola, så smarta för ett så litet alltså det är väldigt mycket intelligens i ett väldigt litet paket. Så ja, jag tycker fåglar är jävligt coola. Och de lever typ orimligt länge också. Man tänker att en fågel borde ju dö efter några månader. Eller liksom något år. Men det finns fåglar som lever i typ 50 år eller något. Det är en sån kanske man inte skaffar. Men liksom fåglar som lever i 20 år är ganska legit att kunna bara hitta i vilken jävla fågelshop som helst. Så det är liksom... Det skiljer sig från en hamster liksom. En hamster är ju ofta så här att ja, men det är ju, man hinner inte riktigt lära känna den innan det är slut. Medan typ en katt blir ju verkligen en del av familjen på ett annat sätt. Även om det kanske finns mera personlighet i typ en hund än vad det finns i en fågel. Kan vi ta en till snabbdricka? Mums. Här var en liten by. Vad kan de ha i den, tro? Oj! Tomma tunnor. Det har jag sett i en by. Vad snygga kläder du har. Vad är du? Fisherman? Har olika village-typer, olika villager-kläder? Eller ser fiskare alltid ut sådär? Nej, alla här ser ut som jävla Monty Python Lumberjacks. Det är en fiskarby typ. What? Men har ni ingen sån här, inget hus med kista som man kan raida? Ser inte ut så.